Vi så kör lite frilanser då. Eller frilans. Sitter ute i vardagsrummet så att det inte är så långt bort. Men ja, skitsamma. Nu kör vi med Dark Dog. Energidryck. Så. Energy. Men vi kan ju ställa den så här istället på mitt vardagsrumsbord. Se lite vad som sker. Dark Dog is good. Okej. Varför står det en fyra där och ett U bara? Dark Dog is good for you. Ja, no, visst. Grana. Den är lite ledsen. Blomma så. Eller bär. Eller vad fan är. Grana vitamin energy drink. 1995 ändå alltså. Ha, okej. Okay. Så. Och näringsinnehåll. Energi, protein, kolhydrater, fett, socker, kostfiber. Det är mycket mer innehåll. Alltså det är många som inte kör med sånt här. Eller så. Men skitsamma. Tyska. Det var österrikiska och okej, CH inte är tjeckiska. Skitsamma. Så, kolsyra, energidryck med taurin, granaextrakt, koffein och fem vitaminer, hög koffeinhalt. Bla bla bla. Konsumeras i måttliga mängd, blanda ej med alkohol. Ja, och det är premium beverages. Fertibes. Ja, det är någonstans i Österrike i alla fall. Och ja, men jag tycker om designen. Det där var inte så snyggt med granen där kanske. Och definitivt det där var ganska stund. Men annars, den är schysst. Den är jävligt annorlunda mot de andra. Och jag tycker den känns lite så ruff och rå, eller liksom så, rå, men alltså det är inte så jävla puttinutti liksom. Jag vill ha en energidryck och inte något jävla blomsterland. Okej, det här var svårt. Jag kör, jag tar en andra hand istället, alltså. Off camera! Så. Gå tillbaka igen. Och jävlar! Wow! Alltså, det luktar fantastiskt illa, så måste jag säga. Jag har ett glas också. Alltså, typ ruttet. Jag har tagit ett litet glas idag. Men, alltså det är typ, jag vet inte, det luktar verkligen typ ruttet eller mörk, inte mörk, men alltså det är verkligen typ så att det har typ gått ut, men det kan du ju ha gjort. Nej, inte enligt den här. Men luktar förbannat jävla illa. Åh jävla vad gul den var. Det där var det typ ser ut som öl. Åh fy fan! Åh, oh, helvete vad det luktar. Okej, jag ska dricka det också. Okej. Okay. Ja. Oh. Det luktar så illa. Det luktar så fantastiskt illa alltså. Det smakar lite annorlunda. Skräp på linsen ser ut som.
Och jag vet inte, det skiljer sig från många energidrycker. Energidryck. Åh, fy fan. Okej. Antingen så är det här. Alltså, så har den verkligen dålig. Eller så smakar den så här horribelt. Alltså det här var det, det här var riktigt vidrigt. Alltså den stinker. Och nej. Jag vet inte. Hittar hon igen så gör jag till försök, men fy fan. Gula tänder också. Ser den hela jag är gul så att nej. Nej, inte ens, jag vet inte ens vad den kostar. Jag vill inte ens veta. Den smakar horribelt och den luktar fan. Usch.